Ja, då står vi efter matchen med tränare Thomas Kempe. Dina tankar så här direkt efter slutsignalen? Ja, det är skönt att vinna naturligtvis. Jag tycker vi stundtals spelar riktigt bra. Timo är inte så glad idag, va? Ja, det var lite hafsigt, men han har ingen enkel resa heller då, när han står overksam i långa stunder och så vidare. Så att, ja, han kanske kunde tagit något av puckarna idag. Jag menar inte att han spelade dåligt, jag menar att han sänkte sin räddningsprocent lite grann. Det var väldigt mycket mål på de här, vad sa vi, första perioden var det 19 skott och 6 mål. Ja, precis. Det blir lite tillfälliga situationer tycker jag som gör att det trillar in en puck för mycket. Wallgren, vad hände där? Ja, han slog i axeln nere i sarghörnet i andra perioden, så att vi får kolla läget. Jag vet inte mycket. Okej, vi får hoppas på det bästa. Något som vi gläds åt, det är ju att se hur formationen då med Magnusson, Johansson och Bates Battaglia har börjat komma igång. Ja, nej, men de ser bra ut ihop. Även om det blir lite mycket av det goda emellanåt i anfallszon, så var de ju effektiva när de gör som vi ska göra. Han ser ut att ha det rätt kul på isen, Bates. Ja, det är klart. De har gjort mycket mål nu, den linjen, så att det är bra. Ottinger har fått vila lite grann. Dina tankar kring det? Nej, men han är ju en i laget och han kommer säkert tillbaka. Tack. Tackar. Då står vi här med Niklas Johansson efter matchen som vi vinner tämligen enkelt över Panten. Eller hur känns det? Ja, precis. Vi tycker vi kontrollerar matchen från början till slut. Så det, ja, men det var skönt. Sen vi är väl lite riktigt koncentrationen uppe hela matchen. Men, ja, men vi vinner i alla fall. Det är huvudsaken. Är det svårt att behålla fokus? Nu är ju serien i stort sett avgjord här på hösten. Nej, inte på grund av det tror jag. Men sådana här matcher blir det väl lite svårt när vi känner att vi leder med 5-2 och 6-2. Det blir ju lite avslaget givetvis. Det är ju inga stick under stolen. Vi som tittar på läktaren gläds ju naturligtvis åt att er formation då med Christian, du själv och Bates Battaglia har kommit igång ordentligt. Ja, precis. Det känns som att jag fick en liten effekt av att han kom in i våran femma. Så det känns bra. Han skapar mycket ytor till mig och Fimpen. Han drar på sig en man extra. Och, ja, men vi känner av det och det funkar bra. Nej, det är verkligen jättegud. Det ser ut, så jag sa till Kempe också, det ser ut som att han har kul på isen, Bates. Vad säger han? Ja, det tror jag i alla fall. Jag vet inte, jag har inte frågan. Men, nej, men vi går ut och spelar och vi behöver inte fundera så mycket. Det är det man vill i en femma. Att det ska flyta på och man behöver inte tänka så mycket. Så det, nej, men det är skönt. Stämmer ni in i laget? Nej, den är på topp. Jag menar, det har varit hela säsongen, alltså, även för att vi har förlorat. Men utan vi laddar om nu för nästa match här på onsdag, så det ska bli skoj. Lycka till. Tack ska du ha.